Då har vi kört det första uttagningsloppet till kriteriet och två i mål, Beacon Kronos. Du valde att sitta kvar, Örjan, när attackerna kom på sista bort till långsidan. Ja, jag trodde att jag satt i en rätt så bra rygg, men det var väl inte det största för jag. Största för var att jag lämnade Kevins rygg i tidigare skede. Ändå tog ni er till final. Ja, han gick bra, hästen. Räddande dig lite grann. Hästen alltså? Ja, han hade ju vunnit om jag hade suttit kvar i rygg på Kevin från början. Så att det tror jag ju, men man vet aldrig hur löst det då, men det känns ju så i alla fall. Han har ju varit lite ambitiös och framåt tidigare. Hur var det ikväll? Ja, stöke innan. Och i loppet? Nej, i loppet var det inga problem. Hur står han sig i finalen? Det är ingen aning. Vi får se köra de andra försöken först, så får vi se. Du hann inte köra tomt, eller? Nej, gick bra in i morgon, det gjorde han. Grattis. Tack.